Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Grästalens Däckservice i Karlstad. Björn, nu börjar det bli fint ute. Ja, jag får nog säga att det faktiskt är första dagen som jag känner att det är lite vår i luften faktiskt. Vi är ute varenda dag och tränar och sådär, men idag är nog första dagen som det känns riktigt att det är varmt. Så att det är på gång i alla fall. Man ska väl svettas in våren så jag går med vinterkläderna. Mm. Du har ju kört hela vintern här och det har varit ett stort franskt meeting och nu börjar det att röra sig här i Sverige också med de bra hästarna. Ja, det är alltid runt påsken som man kan säga att det är kick-off för säsongen i Sverige. Så att en del har startat redan och sådär och är på gång. Men det är nu det börjar röra på sig snart. Nu ser det ut i stallet för dig här då inför våren? Jo, men det känns bra faktiskt, det gör det. Det är klart att det är Sandmotör som är det stora flaggskeppet ju. Men det är många av de här yngre, det är ganska mycket nytt. Nya hästar som är på gång som ska börja starta och sådär. Så att det är liksom lite generationsskifte faktiskt i stallet är det nu. Berätta, hur är det där generationsskifte i stallet? Nej, men det är ju alltid en ny generation som kommer varje år ju, som blir då 3 år som ska börja tävla och sådär och precis har börjat kvala och ska börja starta här om några veckor, så att det är alltid spännande. Men vi har en ganska så bred front på unghästar i år, så att det är ganska många nya hästar som är okända. Olika förhoppningar från år till år då? Ja, det är det ju. Det är lite olika sådär. Vissa år känner man att nu är det en bättre årgång och någon är man lite orolig för om det är bra och sådär. Men det är ändå ingen man kan vara säker på, utan det är när de väl börjar tävla då man märker hur bra de är och vilken inställning de har. Det är jättesvårt att veta riktigt före. Ska vi ge dem lite gröt, Monica? Sandmotör då här, hur har han övervintrat? Bra, bra, bra. Han har ju kombinerat lite grann med avel också i år. Då. Så att det är lite nytt för honom som inte vet om han. Men han är ju jättefin och en finstammad häst och alltihopa. Så det kommer funka jättebra. Han har övervintrat bra och alltihopa. Så det kommer bli spännande i år. Gjorde ju årsdebut förra året på Färjestadtravet och vann mot kanoner ifrån dödens direkt. Ja, precis. Hur ser han ut nu? Ja, han ser lika fin ut. Så att han har tränat likadant och alltihopa. Så att allting verkar bra. Han ska göra debut nu på långfredagen i år igen då. Fast förra året hade han ju startat en gång före. Men han verkar jättebra. Elitloppet är ju i sista stunden i maj här. Och uppladdning, hur vill du att det ska se ut? Ja, vi gör några lopp inför Elitloppet, inte för många. Det gäller lite grann att spara när man har så fina ställen, så inte starta för ofta. De brukar göra kanske 8-12 starter maximalt på ett år. Så det gäller ju lite att husera med antalet starter lite grann och inte bränna för många starter för tidigt och sådär. Sen så gäller det att ha en på topp när det gäller. Du har vunnit Prix d'Amérique ett par gånger, du har vunnit Elitloppet ett par gånger. Conny Lovell var ju en egen träning, men det här måste vara något speciellt, för den här är ju väldigt nära. Ja, absolut. Det är ju såklart. Det betyder jättemycket att ha en egen familjehäst på det sättet. Och ni var väldigt försiktiga med han förra året också, när vi kände att han kanske inte var riktigt 100 ibland, och då väntade ni. Ja, det var väl så att vi försöker att välja inte starta för många gånger med honom, för vi vill liksom ha honom i många år. Och han startade ett fåtal gånger, eller han startade några gånger som 3-åring, han startade ett fåtal gånger som 4-åring, också samma sak några gånger som 5-åring, och liksom hoppas att det ska liksom fortsätta detsamma, liksom, att han kan göra det i många år. Och det är så tufft på den höga nivån som han tävlar, världseliten, så att det gäller att inte göra för många starter liksom, och få rejäl återhämtning emellan hela tiden. Mm.
när det gäller träning och så där, hur lägger man upp det de sista månaderna? Nej, det är Håkan som har skött om den mesta träningen så sett och följer ju samma schema som han alltid har gjort. Han går sina hit som man brukar göra. Man vill inte ändra för mycket det, utan man kör på i samma. Det har inte behövts ändra på någonting, utan han har liksom utvecklat sig rent fysiskt på den naturliga vägen också. Och hans träning är perfekt anpassad för honom, så att det funkar bra. Det har alltid funkat bra. Mm. Du pratade om rosa biljetter, inbjudan till Elitloppet, och det var den första hästen som blev bjuden. Ja, det var bra. Det är klart att han är ju en väldigt omtyckt häst och han är ju känd för sin enorma kapacitet, och det är klart att det är ju en stor attraktion att ha honom med, och det är klart att det är ju, man vill liksom bygga upp stämningen i god tid, och att han då får en inbjudan tidigt, det är väl kanske inte så förvånande. Det var väl många som förväntade sig att det skulle vara så också. Det känns kul, det känns bra faktiskt också att få en biljett tidigt, för då kan man liksom fokusera på att förbereda istället för att tänka på hur man ska göra för att få en rosa biljett. Det här är ju den bästa hästen som har varit här på många på årtionden som på den nivån. Det måste ju också kännas speciellt. Ja, det gör det. Absolut. Men det är som de här hästarna som har det där lilla extra, såklart att alla hästar betyder mycket, men de som har det där lilla extra, såklart att det är ju en enorm upplevelse såklart att få köra med sig. Och för runt om för bygden här också, att det går att få fram den här typen av hästar härifrån också. Ja, det spelar ju egentligen ingen större roll vart man bor. Det har ingenting att göra med från bygden eller med från stan. Det handlar bara om att man måste satsa på de rätta grejerna. Mycket kunskap. Mycket kunskap och så en del investeringar såklart. Det är ju så att de här fina hästarna, de kostar ju en del för att liksom få tag i dem. Det är lite rariteter liksom, så att det är klart att det är ju, man får liksom satsa tidigt på att betäcka och liksom med de rätta liksom blodslinjerna och sådär. Så det är ju full medvetet uppbyggande för att få fram en bra häst. Jag har förstått att det har varit många på vägen här, och nu kommer han alltid. Ja, det har varit många. Det är ju liksom Håkan och min morfars gamla blodslinjer i många år tillbaka som han har liksom blandat in de absolut bästa hingstarna som finns i världen. Och då är klart, det är väl ingen slump att det kommer fram en bra häst om man satsar på det bästa kvalitetsmaterialet. Så det är kul att det har gått vägen. Berätta historien om den här hästen. Jo, det är en lång historia egentligen. Det började redan på 90-talet egentligen. Där vi köpte en stor som heter Tibalavec, och sen har vi fortsatt att betäcka generationer på den, så över 50 generationer då. Så det var så det började. Och förr eller senare så blir det ju något riktigt bra det här också, och det här är ju något riktigt extra. Jo, det har varit väldigt många bra hästar i den släkten hela tiden egentligen, men den har ju väntat på naturligtvis att det ska bli ett steg till då. Och det har det väl blivit nu. Vad säger du då om tävlingskarriären så här långt? Jo, men det har varit fantastiskt. Va? Vi har startat väldigt sporadiskt på redan som 3-4-5-åring. Bara för att vi är väldigt rädda om, men då vill att han ska vara med. Och få en riktig utveckling som 6-7-8-åring. Mm. Jag vet att du har sagt hela tiden att vi är försiktiga. Jo, men det är så. Jag får chansen en gång i livet på sån här häst. Och då vill jag inte att jag ska över på en sommar. Träningen, hur ser den ut? Hur har den sett ut i vintern? Jo, men den har sett bra ut. Vi har ju varit lite annorlunda. Jo, vi har varit på Menhammar och även betäckt med en. Så det har blivit lite annorlunda upplägg. Va? Men nu på slutet här och även så han var uppe där i några veckor. Så det var lite stökigt var det väl då, tycker jag. Har du varit där och kikat igen? Jo, jag har varit upp 2 gånger i veckan och kört den. Så det har gått i lite rutiner. Men det känns ju lite jobbigt att lämna ifrån sig vardagligt. Mm. Men hur har han känt sen när han har släppt betäckning och du har kunnat börja träna annorlunda? Jo, men nu är han tillbaka i samma rutiner som han har varit förut. Va? Så nu känns det som det gjorde inför fjolåret och även året för det. Mm. Vad har du för några tankar då inför när det ska tävlingssäsongen är på gång här? Då? För du startar på Färjestad, misstänker jag. Jo, vi har planen det att vi ska, för det var så himla trevligt och roligt förra året. Så det har varit en plan och en önskan även om Färjestad att vi ska göra en årsdebut på Färjestad, och det tycker jag att det var otroligt roligt. Så det blir väl en årsdebut på Färjestad den 7 april här. Det är roligt att bjuda Travvärmland på det här också. Ja, absolut. Både för mig och förhoppningsvis publiken också. Mm, hur ser det ut då? Vad tänker du? Jo, men naturligtvis det har jag ett tydligt mål, och det är ju Elitloppet i år, och det har fungerat alltihopa som det har gjort hittills. Va? Så det är bara hoppas att det fungerar nu. Det är 2-3 startar så blir det innan Elitlopp också. Han är ju väldigt, väldigt bra på det sättet att han behöver inte så mycket lopp i kroppen för att vara riktigt på topp. Så det gäller liksom att vi spakar ut lite grann och gör en start på långfredag, och sen så blir det nog 4-5 veckors träning. Och sen är en start till för Elitloppet då.
Mm. Motstånd och så där. Nu är det ju absolut världsnivå här. Du ska ut och möta det här. Och det har inte funnits så många hästar utan den här klassen härifrån som är, och till och med uppfödd här i krokarna. Ja, precis. Så är det ju. Och naturligtvis tänker jag försöka matcha lite billigt faktiskt. Två starter då. Eller billigt. Det finns ju inga billiga lopp nu för tiden för sig. Men i alla fall inte möta världseliten två första gånger utan... bygga upp det riktigt och så försöka få en riktig urladdning. Det pratas ju om elitlopp förra året, men då väntar han ju. Det har pratats om Prix d'Amérique och allting. Hur tittar du på det här stora här då? Jo, men det blir ju så att han var 5 år då och väldigt orutinerad. Som sagt, för, som jag sa förut, jag vill inte ens gå över på en sommar utan jag vill gärna vara med några år och tävla med en. Och då, i år känns han ju mera, han är 6 år i år och... fått lite mera rutin och lite mera kraft, tror jag. Har det någon betydelse vem man möter eller sånt där? I andra sportar pratar man om vilka kommer han att möta. Ja. Vilka undrar, vilka han kommer att möta förresten på långfredagen? Ja, långfredagen förhoppningsvis då, eller så kanske inte blir hårdast löp på långfredagen. Va, utan, men sen blir det ju skarp läge framöver sen då. Men det ska väl inte låta såra, men huvudsaken är att han kommer i det skicket som han var i samband med långfredagen och även jubileumspokalen då. Mm. När du tränar hästarna här när de börjar dra ihop sig, hur ser en vanlig vecka ut då? Han går ju snabb och 2 dagar i veckan, oftast måndag, torsdag och sen är det jogging ett par till dagar i veckan emellan. Det blir spännande. Det blir mycket spännande. Du är skötare till Samotör. Hur länge har du varit kompis med honom? Sen han var 2 år. Hur har du varit snäll? Jättesnäll. Är det den värsta hästen du har tränat någon gång? Eller? Ja, givetvis är det. Du har stora förhoppningar inför sommaren då? Ja, men det har man ju. Vad tror du? Ja, jag hoppas. Han gör alltid sitt bästa och det ser ju bra ut. Långfredag kick-off för de bättre hästarna, kick-off på Färjestad ordentligt inför året. Ja, det är en stor tävlingsdag. Det är ju absolut en av de roligaste tävlingsdagarna. Sen är det ju såklart att det är många, det är inte alltid, jag tror det var Conny Nobel, han galopperade årsdebuten och vann ändå elitloppet. Så att det liksom inte är den avgörande hur det kommer gå resten av säsongen. Men det är kick-offen och en spännande dag faktiskt, det är riktigt kul. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Grästalens Däckservice i Karlstad.